Farm visar nu Lukas G. Castor, maskinen för utfodring och ströjobb. En ensilagebal lastas snabbt och enkelt med den innovativa luckan avsedd och konstruerad för just enkelt handhavande. Ensilaget utfodras lugnt, säkert och som här på bild med hög precision på maskinens högra sida. Uppe till höger kan ni se en patenterad Lukas-funktion, nämligen en avledarplåt som minimerar stopp. Och nu kör vi lite halm och det lastas såklart lika lätt som ensilage. Lukas G. Castor finns i 7 modeller, från smidiga 2 till hela 18 kubikmeter. Lukas G. Castor är utrustad med en kraftig flödesbegränsare som kontrollerar flödet på ett effektivt sätt.